Tusen år av invandring. Tusen år, mamma. Jag vill att Sverige ska vara så här igen. Och var är Sverige då? Inget land var oss kom. Inget land väntade på oss. Många känner oro inför vad som händer i världen. Vad har ni att säga om terrorismen? Den. Varför gav du mig denna ton? Es ist ja ganz gleich, wen wir lieben. Martalen vet. Den vet att minnas.